God morgon! Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det... Det är måndag idag. Och vi har min bästa vän Maria här och ska vara barnvakt idag medan vi har fullspäckat schema. Och hennes sambo Erik åkte precis härifrån. Han har sovit här i natt men han ska till Norge och jobba, så att Maria är kvar här. Så kul! Oj, men wow! Det skulle ju regna idag. Hela dagen. Vad skönt. Vad mysigt. Finväder. God dagens! Hey! Kommer ni ihåg den här att göra listan som jag visade er för ett tag sedan? Vår extrema lista med saker vi ska göra under våren och sommaren. Vi har lyckats stryka en sak fortfarande. Vi har så halvklara grejer kvar. Gör klart bordet. Nästan klart. Jag målar fasaden, nästan klart. Fixar verandan, nästan klart. Markarbete under växthus, nästan klart. Växthuset bygga ihop, nästan klart. Vi kommer ingen vart. Men förhoppningsvis så kommer vi kunna stryka 2 punkter idag, kanske i alla fall. Wow! Här går du undan, håll i dig! Kolla vilken fin gammal kista Erik och Maria hade med sig till mig. Jag köpte den faktiskt av Eriks syster för typ 2 år sedan. Va? Hej då! Hej då! De ska gå ner till kossorna. Minst en gång varje dag. Vart var vi? Jo, Eriks syster la ut den här på någon så här Facebook köp och sälj sida. Och så köpte jag den för typ så här 100-lappen. Nu tror jag att jag och Oskar ska ta och bygga lite växthus. Så här långt har vi kommit med växthuset. Det är halva. Och så har vi gjort en gavel. Så vi ska liksom bygga upp det som är kvar mellan gaveln och den färdiga delen. Eller färdiga och färdiga. Det ska ju lite dörrar på här också. Det har ju varit svinkallt här och det har regnat så mycket de senaste dagarna. Så djuren har faktiskt varit inne eftersom att de vill det själva. Men nu ska vi släppa ut dem och jag tänkte att de får gå löst på gården idag. Eller de kommer förmodligen hålla sig på den här åken. Den har blivit så grön de senaste dagarna. De här dagarna har regnat och de har varit inne. Så att de kommer nog bli väldigt lyckliga. Jag kommer! Benny! Det här lär jag nog ångra, men... Vad så gottigt det var då! Mums! Frigående tokstollar. Visste ni att höns sandbadar, alltså det här älskar de ju. Ligga i solen, i sanden och liksom bada i sand. Gördis, du är så ful. Ni ska inte vara på våran gård. Ni skulle vara på åken, tänkte jag. Upp, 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 upp. Iväg med er. Roligt att de håller sig här där den gamla hagen var, liksom. Då gick jag efter den här stigen upp. Ja. Den gamla stigen upp. Oj, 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 Håkan. En vandrande köttbulle. Kom, Benny, kom nu. Kom nu! Kom, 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 kom! Kom, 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 kom! Fing, fing, fing! Kom igen, tjejer! Kom igen då! Kom då! Nu springer vi! Kom då, kom då! Kom då, kom då! Spring då, spring då! Kom igen då! Nu tänkte vi att vi ska ta och sätta ut alla våra såna här bärplantor. Så det här är 3 stycken hallon. Och röda vinbär och röda krusbär. Och den här delen är också i samarbete med plantagen som min förra video. Kolla, nu kommer humlan till hallonen där. Vi tänkte att vi skulle ha alla växter. Här är ju växthuset. Här kommer vi ha pallkragar runt om. Här ska vi göra en liten damm sen.
där uppe i hörnet kanske vi ska sätta den här häng... Oh, gud. Där sätter vi hängsäljen. Och här har vi tänkt att vi ska ha som ett bärområde. Det är ju en åker här som vi har lejt bort till bondgården. Så att efter den här kanten här så tar ju de och odlar på. Så att på den sidan sätter vi ingenting. Vi tänkte att vi kan göra som en liten mur här av hallonbuskar. Som en liten rabattlänga här liksom. Och det här är ju också i närheten av där vi ska ha våra bin sen. Så att de har alltså inte så långt att ta sig hit till plantorna. Alltså vårat mål är ju att vi ska ha så mycket växtlighet och blommor och så mycket bär och grönsaker själva att vi klarar oss väldigt bra på det liksom. Att vi inte ska behöva köpa bär i affären, att vi inte ska behöva köpa potatis eller morot eller lök och vitlök och gurka och sådär. Det är vårt mål att ha liksom en gård där det verkligen växer mycket och en sån här gård som man bara känner såhär wow när man kommer in på. Jag tycker att det ger så himla mycket till. Alltså jag mår så bra av att liksom plantera och se det växa och även inne, att man har liksom blommor och växter inne i varje fönster. Jag vet inte, det betyder jättemycket för mig och också det här för barnen liksom, att de bara ska kunna gå ut och plocka sina egna hallon. Gud, jag får nästan rysningar och det är kanske jättekonstigt, men det är väldigt viktigt för mig och betyder jättemycket för mig. Tänker att man kan få sätta ut flera vinbär i olika sorter runt om den här sen. Jag vet inte om ni är likadana. Jag har nog alltid gillat växter, alltså ända sedan jag var liten. Min mamma har ju alltid så här haft mycket växter hemma i alla fönster, hur mycket som helst. Och haft typ så här 200 olika sorter, pelargoner, sticklingar och sånt där. Så det kanske kommer ifrån det, men mitt största intresse kom nog när vi flyttade till huset. Då satte det verkligen igång. Röda vinbär. Krusbär. Röda krusbär. Vart sätter vi dem? Alltså. Det här var nästan helt omöjligt. Alltså det är så mycket rötter här. Jag kommer ingenstans. Förmodligen så är det för att det har ju stått ett träd här som vi precis har tagit bort. Ah, jag ska testa att börja gräva här borta istället och se om det funkar bättre. Jag lärde mig nu också att man ska ta bort alla grenar som det kom hallon på samma år. Alltså de grenarna som ger hallon nu som man klipper bort sen, det är de man ska ta bort. Jaha. Direkt då alltså? Ja, men efter att året, sommaren, eller hallontiden är över liksom varje år. Den är väl verkligen ner i backen. Ja. Jag tänkte att vi skulle försöka att flytta lite plantor. Här vid magasinet så har vi vildhallon som växer här. Det har också aldrig sett att det har växt ett enda hallon på. Här planterade vi egna hallon. Vi tänkte att det kan vara jättemysigt om det växer massa hallon runt hela magasinet här. Men det här är norrläge och det rekommenderas ju inte att man planterar i norrläge eftersom det är så mycket skugga där. Och det har inte kommit något hallon överhuvudtaget på de hallonbuskarna heller. Ett tror jag vi fick första året. Så att jag funderar på om vi ska flytta dem där medan den fortfarande lever och sätta dem bland de andra hallonen som jag har köpt. Där har vi satt dem på en rad här. Och där sitter vi krusbär. Oj, oj, oj. Här kommer man in och så är det en massa god grejer här. Kallar jag barnvakte. Hej. Oj, oj, oj. Ni badar. Vad är det? Jag vet inte om jag aldrig någonsin har ätit den här. Oh, är det bernisås som man på? Ja, det är kött förstås, så är det spaghetti, så är det tomater, så är det sparris, bearnaisesås, och så ska man ha på ost och så in i ugnen. Oj.
Ja. Och så blir det eget till Selma. Åh nej. Som inte är lika starkt. Gud, vilken lyx vi lever här just nu. Verkligen, det är Vad är det där? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Är det en skalbagge? Titta! Och en spindel! Åh, oh, är det din kompis? Åh, gosigosi! Nej, tack. Det går bra. Det går bra. Nej, nej! Åh, oh, tack, tack. Vad gör du här under då? Titti! Titti! Hej! Ska vi ha något tallrik? Ja, tänkte att vi ska ta och göra klart fasaden nu. Det är lite kvar att måla och fixa. Ställa upp bord och lite sånt. Blommor och sånt där också. Jag glömde visa er hur det ser ut innan. Som sagt så kommer vi bygga upp som ett staket här runt det här och en grind där. Och sen tak och takkupa här liksom. Så att det där kan vi inte göra någonting åt nu. Men så här ser det ut på verandan. Jag har planterat om lite nya växter som jag tänkte ha på verandan. Nu tänker jag faktiskt, nu vågar jag ställa ut dem. Den citrusen ska jag ha en kruka till. Och sen har vi de här som jag inte minns vad de heter nu. En climbing iceberg. En klätterros som är superfin. Den tänkte jag att vi ska sätta vid huset sen. Och den här såg ni att jag planterade sist. Och sen har vi en sån här, jag tror att det är lite svart öga. Så himla fin när den blommar orangea blommor. Så klättrar den så här, två stycken sådana. Och så har vi blåbärs, amerikanska blåbär tror jag det är på den här. Vad heter den? Blåbär är det i alla fall. Den ska jag också sätta på verandan. Så det här lasset ska jag gå iväg med först. Och sen har vi lite mer kvar där inne. Nej, växter är verkligen viktigt i livet. Och bara som en sån grej att man kan sätta ett litet frö, se det gro och ta hand om det. Det är som att ta hand om en liten bebis. Oj, vad långt den är. Jag behöver nästan förlänga den här pinn, eller den här. Den här växten här är rosmarin, så den kan man faktiskt äta. Och kolla vad jag såg här. Vid vårt körsbärsträd så har det börjat tagit sig ett nytt körsbärsträd av att det har ramlat ner en kärna liksom. Och sen så har den börjat växa där, så vi tänkte att vi låter den vara. Får det bli till körsbärsträd här. Det kan ju vara nice att få lite så här skugga över verandan. Jag köpte ju såna här glödlampor, solcellsglödlampor som man hänger upp i träden. Jag tänker att det kan ju vara mysigt en sommarkväll att de hänger där. Jäklar vad det surrar det här trädet. Alltså, tre stycken kanske är lite, men jag tänkte att det kan ju vara bra att testa först så man vet om det varit fint eller inte. Så jag sätter den där. Mitt lilla insektsbad. Och så där. Är du klar snart? Nu. Nu är du klar snart? Nu. Nu? Jaha. Jag ska bara ta hela stegen stod. Wow. Vad skönt. Här är bordsunderdelen som Oskar har gjort. Och sprayat svart. Det blev så jäkla bra tycker jag. Men den här underdelen sen, den ska vara uppåt. Så den ligger liksom under bordsskivan. Men vi har satt ihop, vad är det? Vi har satt ihop bordet under. Med två stycken.
Ja. Brädlappar typ. Och det ska vi ta bort sen. Ja. Men det får, då kan vi inte ha den här åt rätt håll än så länge. Men den ska vända sen. Mm. Super, så det här blir liksom neråt. Kolla vilken gullig liten växt. Det här är ju en växten heter elefantöra. Och den här fick jag av Oskars syster och sambo. Och sen kom det upp en pytteliten litet skott här. Och då satt jag över det här. Och det var bara kanske hälften av vad det är nu. Så det verkar ta sig. Snart blir de två. Nu måste jag ut och vattna. Det blev verkligen så himla varmt idag. Så att allt behöver ha lite vatten på sig. Jätteont i ryggen. Lyfter du? Så. Här har vi en kruka som heter, jag tror att serien heter Nova och finns i massa olika storlekar och höjder och liksom, det finns även fyrkantiga kuber och sen även deras Nova-fat. Och i den så satte jag två stycken såna här växter som heter bägaranka. En vit och en lite rosa. Jag tyckte att det var ganska snyggt att ha den bredvid stolen här på kortsidan. Och det här är ju en klätterväxt också. Jag vet inte hur mycket den kommer hinna klättra nu under sommaren. Men det kanske är att man kan sätta upp några trådar här så att de kanske tar sig upp liksom en bit. Det blir nog fint. Super. Den här blomman heter Phlox subulata. Fabulous Rose. Jag tänkte att för att den här gillar tydligen att växa bland typ mur och sten och sådär. Så jag tänkte att jag skulle sätta, jag har, nu har jag bara en. Men att jag sätter den vid muren här och sen att man kan sätta flera stycken runt muren. Att det växer liksom in bland stenarna och sådär. Jag tänkte att vi kan sätta den första där. Tänk er, när den här tar sig sen. Hur fint. Sådär, hur fint. Här är bordet. Varsågod. Tack. Bordet som vi har gjort, eller främst Oskar då. Vi är lite besvikna över, vi fyller ju i gliporna med resin. Och det gick ganska bra på de här större hålen. Alltså att de har fyllt upp gliporna liksom. Och sen har det råkat komma lite pollen i också tyvärr. Så att det inte är helt klart typ. Men sen fyllde vi i glipor och så rann det över. Och så tänkte vi att det här kan vi liksom slipa bort sen. Men det gick inte att slipa för då var det nästan typ så här kladdigt va? Ja. Det var typ varmt och så typ smälte det. Så att det gick liksom inte att slipa bort. Jag trodde det skulle vara superenkelt. Så att vi är lite besvikna över att det ser typ så här lite kladdigt ut runt om. Vilket det inte är. Men det gick verkligen inte att få bort. Då hade vi liksom fått lov att så här karva bort det och sen slipa hela bordet om allt på nytt typ. Mm, jag började med att karva lite grann. Ja, det var inte lätt. Men det har varit väldigt bra på såna här. Den här var jättedjup, det här lilla hålet här. Mm. Nu ska vi ta och bara bära upp det här också, Maria. Klarar vi av det här? Jag klarar av allt. Vad gör Svea för någonting? Ja. Svea är inte ens här. Allt är Sveas fel. Svea sitter ju där. Ja. Vill du komma upp? Och ge mig händerna. Ja. Åh, hej. Några färdiga kött. Ja. Så går vi. Svea! Så. Nej, Maria. Det är fan ett hål. Vad är det, hål? För min fot. Ska du lägga ner eller? Nej. Okej. Okay. Håller du i? Ja. Vänta, jag måste. Kläm dig, du tappar inte på det nu, Maria. Vänta. Jag kom fan inte upp för trappen. Det är så tungt där, jag klarar inte det.
Hjälp åt nu, kom igen tjej. Nej Maria, håll emot. Ja. Nej, det går kom inte. Kom igen nu då för fan. Vad är det jag som ska gå? Så. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Då ska vi se vad vi har åstadkommit idag då. Göra klart bordet har vi i princip gjort. Det kommer dröja innan vi gör klart det helt och hållet. Måla fasaden, fixa verandan. Hallonbuskar har vi fixat. Och flytta hallonbusken. Det var väl det. Äntligen är vi igång. Jag ska ta fin porslinet då när vi ska inviga verandan. Nu är vi färdiga, äntligen. Jag ska visa er hur det blev. Jag är supernöjd. Så här ser det ut uppifrån när man kommer ut här genom våran dörr. Och så har vi de här ljuslyktorna här. Och sen korgen som jag köpt på Ikea, la lite filter i och en kudde som man kan ta när man sitter här ute på kvällarna när det är lite kallt. Och så tänkte jag att det kan vara lite mysigt att ha lite kuddar här och sitta på verandan. Och bordet är så nöjd över det här bordet alltså. Och här Ikea-stolarna, dynorna som mamma och pappa bör till oss. Och så ställer vi lite blommor här i hörnet. Insektsbadet, här är Selma och Sveas lilla bänk. Och här runt hörnet så har vi en liten stol med filt. Det här blev superbra tycker jag. Och så på trappan har vi ställt lite grann här. Och kistan. Och så lite blåbär. Gud, det där måste jag ta bort. Det där var ju inte alls fint. Det ska bli spännande att se hur det blir när det är mörkt. Och de här lamporna lyser i trädet. Och så se hur mycket ljusslingan lyser. Men nu ska vi ta och käka lite mat. Oskar ska ut och cykla med sin mamma tror jag. Invigning av vårt nya bord här nu och våra nya varanda. Mm. Det luktar så här nytt om det. Det har varit jävligt. Det är ett bra lagomat. Jag kunna ha min kille. Alltså jag skulle på riktigt kunna äta tills jag dör. Du är djuren. Ja. Måste jag stopp nu Felicia? Ha det gött, hörs. Hej. Hej då. Hej då. Kör försiktigt. Hej då. Ha det så kul. Oskar kom hem från cyklingen. Och Svea sov nyss. Tog en liten powernap. När jag drog. Var vaken när han kom hem. Vad hände när jag kom hem? Alltså jag satt uppe med dig i 40 minuter och försökte få honom att somna. Kan du ploppa ur med tänderna någon gång eller så det blir bättre? Ska upp tidigt på honom. Godnatt. Vi ska bara tjuvstarta Game of Thrones lite grann. Innan vi ska sova. Nu ska vi sova. För sent som vanligt. Klockan är 11:15. Herregud. Dock så var Svea vaken superlänge. Hon ville verkligen inte sova idag. Så det kanske blir lite sovmorgon imorgon ändå. Jag tänkte jag ska avsluta med en dagens fråga. Här har jag ett gäng frågor som faktiskt hör ihop. Så att jag slår ihop alla till ett. Och det är så här.
Varför vill ni inte fortsätta med YouTube om några år? Är du någonsin orolig över pengar och inkomst? Och vad känner du mest stress över i livet? Och så här är det. Jag vill inte sluta med YouTube. Det är många som missuppfattar det när jag sa i min tidigare video att jag inte tror att vi kommer hålla på med YouTube om 3-4 år. Och det är för att jag tror att intresset inte kommer finnas att kolla på oss. Kan man vara intressant i så många år? Det är svårt att säga, men saken är att jag vill inte sluta med YouTube. Jag vill hålla på med YouTube i 10 år till, 15 år till, vad vet jag. Jag vill verkligen hålla på med YouTube, jag älskar mitt jobb. Men frågan är bara hur länge man kan. Hur länge kommer vi vara intressanta? Självklart så kommer ju liksom kanalen i så fall förändras under tiden och anpassas till det som är intressant då, vad vi gillar då liksom. Det är liksom inget jobb som man bara kan bestämma sig för att om jag gillar det, om jag vill så kan jag fortsätta, utan det handlar ju om andra egentligen. Vad andra gillar. Och gillar de inte oss så är vi körda. Så enkelt är det. Så att jag skulle nog säga att det är nog den största stressen i mitt liv. Tanken på hur länge jag kan hålla på med YouTube. Och när jag kanske ska liksom bara lägga av och börja leta efter någonting annat. Eller ska jag bara köra på tills det har liksom, tills det verkligen är kört. Så det är en oro som jag tänker på väldigt, väldigt, väldigt ofta. Och sen det här med om vi någonsin är oroliga över pengar och inkomst. Ja. Jag har... Det är ändå jag som är... Har all koll på vår kanal. Och Oskar är ju delägare i vårt aktiebolag. Men det känns ändå som att allt ansvar ligger på mig. Det är mitt ansvar att dra in pengarna så att vår familj klarar sig. Alltså vi har ändå liksom två barn nu som ska ha hus, tak över huvudet och få mat liksom. Så självklart, sen jag fick barn så har jag blivit mer orolig över pengar och inkomst. Att vi ska ha inkomst i framtiden. Jag tänker väldigt mycket på framåt liksom, vilket har gjort mig mer orolig än vad jag var innan. Nu är det ju som så att jag jobbar, Oskar är föräldraledig. Så att det är liksom en lön som går ut från företaget nu, vilket går jättebra. Men jag är liksom ändå orolig över hur det kommer bli nu när... Oskar kommer tillbaka till företaget och börjar jobba heltid igen när vi ska ut med två löner. Det är lite läskigt bara att vara liksom egen företagare. Jag tror att de som är egen företagare kan relatera att det alltid liksom är en oro, eller? Jag tror att den här vloggen är ganska lång. Vi har hållit på och fått så mycket gjort idag. Jag är så tacksam över att Maria har varit här och hjälpt oss och vill hänga med tjejerna så att vi har fått undan så mycket idag. Så himla, himla, himla skönt. Nu känns det som att vi är igång igen. Det är liksom ändå för er vi gör videos. Vi kan ju inte vara annat än oss själva. Och vi tänker inte förändra oss, eller vi tänker liksom inte kanske förändra våra vloggar och så. Men om det är något mer ni vill se... Eller tycker att vi ska utvecklas med, så får ni jättegärna ge oss tips och inspiration såklart. Det är i alla fall det som jag är mest orolig över i mitt liv. Tack för att ni tittade idag. Som sagt, och som vanligt så betyder det jättemycket för oss när ni prenumererar och kommenterar och gillar. Det hjälper verkligen, verkligen vår kanal så himla mycket. Så att, tack i förväg. God natt. Hejdå.